Jag och brorsan, vi hade ju dragit högvinsten bland dagens jobb på firman. Vi skulle installera utebelysning på ett radhus i vårsolen. Och så hjälptes vi åt att tolka chefens handstil för att hitta rätt adress. Och på vägen dit så plockade vi ut materialet. Vi ringde på radhuset och blev insläppta av en seg tonårskille. Och medan jag tog hål för spottarna i altanen, helt enligt chefens skiss, drog brorsan kabel genom källaren. Vi var bra effektiva tillsammans. Men när vi hade monterat alla spottar utom en och i princip bara skulle koppla in, kom ägaren hem och började skrika åt oss. Undra vad vi höll på med. Hon hade inte beställt någon belysning. Då såg vi att chefens 22B såg ut som 22D, huset bredvid. Men med infällda spottar var det liksom inte läge att återställa. Vi fick montera klart och sen bjussade tanten på allt. Sen var det bara att chilla ner till Selga och hämta ut nytt till familjen i 22B. Det är skönt att ha nära till butiken, inte minst när man behöver en tröstfika. Tufft på jobbet? Nu är lösningen närmare. Storel och Selga. Med ett konto kan du handla i alla våra 60 butiker. Nu har vi öppet dygnet runt på flera orter.